Ingen blir trött på att skada vår värld, så förstörelserna blir bara flera. Och när ingen agerar på jag ständig mani, för det räcker inte med bara en bryr sig om allt liv. Hur kan som krigbo så hoppas morgondagen inte gå till spillo? Redan för många långa dystra mörka dagar, och den dubbla skadan är människor som inte skäms för det de skapar. Är det det värde bilden de vill ge er? Undan gömmer sanningen då uppträder och ve. Härlighet är den fördel. Man kan lura oss med media men inte vardagen vi ser. Jag behöver inte läsa nyheter för jag förstår min situation. För en bild säger mer än tusen ord. De sa att jag tänkte som ett barn, på grund av tanken om en bättre värld jag brukar dra. Ska man börja bli tjej eller låta det vara? Ska man börja bli tjej eller låta det vara? Det är en vuxen värld, vi kallar det vi lever i. Bomber faller och snart finns det inte ett enda land kvar. Jag föredrar att vara och ett barn ska jag bli. För då krävs det inte alls lika mycket ansvar. För att göra våra liv enklare finns personer man väljer det barn till för att styra och ställa. Försöker ge människor det de vill ha. Löta stora namn och tro sig göra det bra. Utan tanken att med bärande länder besvara det baks med hal. Någonting händer, något jag känner, något som säger mig att jag inte lär hinna uppleva dagarna som fördelde. Eller kanske lite äldre, för nu när jorden är upp och ner tror jag nog vi alla faller till slut. Då kan någon gapa en salut och kalla frihet ett förbud. Säger de inte såg något förrän nu, men tills dess tittar rakt in i dina barns ögon och ljud. De sa att jag tänkte som ett barn, på grund av tanken om en bättre värld jag dog idag. Ska man börja bli tjej eller låta det vara? Ska man börja bli tjej eller låta det vara? Och jag trivs nog bäst i min fantasi. Åtminstone en värld jag kan andas i. Jag har barnen, orkar visa massa skit. Vad är det och dem egentligen förvandlas i? Ura-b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 a
Yay. Oh, voilà, ba ba bam bam de. That for you, got for them. Oh, that's ba ba bam bam de. Don't come in, you got for none. Put it in them, let's shake. Ba ba bam bam de. That for you, got for them. Hey, oh, that's ba ba bam bam de. Don't come in, you got for none. Put it in them, let's shake. Ba ba bam bam de. So that you got for them. Hey, hey. Vem ska lura dem då.